Hej, Linda heter jag. Idag tänkte jag visa hur man använder sig av Depend Eyebrow Beauty Kit. I det här kittet så har vi dels ett vax, en ögonbrynskugga och sen highlighter, två färger. Vaxet kan man antingen använda som en primer eller så avslutar man vaxet för att få brynen på plats. Det ligger även med stenciler som man kan få hjälp att få till formen på brynen. Perfekta lilla kittet för dina bryn helt enkelt. Jag väljer att använda utan stenciler idag. Och jag kommer använda vaxet som en primer. Vaxet tar jag med fingret och bara lägger på lite grann. Så där. Sen tar jag lite skugga med den snedställda borsten. Kan kolla lite mot handen bara så att man inte får för mycket. Jag tycker det är lättast att få till det om man definierar brynets underkant först. Och då brukar jag inte börja här inne för jag tycker att det lätt blir för mörkt då, utan jag brukar börja ungefär här. Och sen går jag in utan att ha tagit mer färg. Sen tar vi överkanten. Bara fyll i hårens riktning. Känner du att du har fått lite för mycket färg på ett ställe så finns det en ljus skugga. Och den är till för att sudda med. Så då lägger du helt enkelt lite av den ljusa skuggan och borstar in i brynet. Så neutraliserar den mörka färgen. Jag tycker det är snyggast att ha lite mörkare, mer definierat bryn i den yttre kanten. Och lite mer suddat här inne. Jag tycker det ser bra ut nu. Man kan använda sig av den här Depends Duo-borste. Bara för att borsta igenom. Så. Jag gör likadant på andra brynet. Kan börja med att borsta igenom den, med att borsta uppåt utåt. Ta lite vax. Bara lägger på så som primer. Det gör att skuggan intensifieras och sitter lite bättre också under dagen. Ta den mörka skuggan med den snedställda borsten. Och lägger i underkant. Utåt mot spetsen. Penseln är väldigt bra och tunn. Så jag har ett litet R här till exempel, så det är bara att gå in med den. För att fylla i kala områden. Var lite försiktig här när du drar linjen så att du inte får för mycket. Ta en tunt. Och drar uppåt längs med hårstråna. Sen börjar vi med den övre kanten. Börjar ungefär på mitten. Och arbetar dig utåt. Sen fyller jag i brynet med små korta drag. Kom ihåg att om du lägger för mycket så lägg lite av den ljusare skuggan. Och sen kan du gärna borsta ut med den spolformade borsten. Så nu tycker jag det ser bra ut. Det är lite mer definierat i den yttre kanten och lite mer mjukt och suddigt här inne, precis som jag vill ha det. I kittet så finns det även highlighter. En lite ljusare och en lite mörkare. Jag tar den lite mörkare nu och lägger här under brynet. Var hela tiden noga med att du suddar ut eventuella kanter så att det ser naturligt ut. Det här ger ju ett litet lyft i brynet och du får lite mer festligt resultat. Jag gör likadant på andra sidan. Skugga försiktigt längs med brynets undersida. Vill du så kan du även lägga lite grann i ögonvrån. Highlighten reflekterar ljus så det går att leka med den en hel del. Så, nu har jag på ett lätt sätt fått snygga bryn.